Varför ska alla filmer på bio idag vara så tråkiga och förutsägbara och ointressanta? Det gäller inte den här filmen. Bo is Afraid är skriven och regisserad av Ari Aster. Joaquin Phoenix spelar Bo som bär på extremt mycket ångest och måste bege sig ut och möta sina rädslor då han måste gå på sin mammas begravning. Ari Aster, ett regissörsnamn som man kanske känner igen om man har sett filmerna Hereditary eller Midsommar. Har man sett de filmerna så vet man att den här personen är lite speciell i sitt filmskapande helt enkelt. Mm. Filmerna han gör är konstiga. Konstiga och ganska nyskapande, ja, skulle jag säga. Och då är det klart att produktionsbolaget A24 står bakom. När jag och Sebbe ser Joaquin Phoenix så självklart så blir vi automatiskt intresserade. Ja. Den här personen har liksom varit med i Gladiator som Commodus, han har spelat Jokern, han har varit med i en liten pärla som jag har sett som heter Come On Come On som vi älskar. Och nu spelar han Bo i den här filmen. Han får väldigt intressanta roller. När jag såg trailern så tänkte jag så här att jag kommer förmodligen att älska den här filmen. Jag blev lycklig när jag hörde att den var 3 timmar, baserat på trailern. För så, är det 3 timmar av det här kaoset? Sen börjar man höra att folk sa, ingen kommer förstå den här filmen. Nej. Den är bara knasig för knasighetens skull. Och den är knäpp och den är dum och den är idiotisk. Jag tycker den här är knäpp och knasig och märklig för märklighetens skull. Jag var tvungen att kolla upp varför jag observerat det här på bild. Och jag tänker inte säga vad internet har kommit fram till. Mm. Men kort och gott kan man ju säga att Ari Aster, han är en väldigt märklig människa som väljer att uttrycka sina komplicerade relationer till folk runt omkring sig med sin konst. Det jag jämför den här filmen med, det är så här gamla grekiska historier, du vet, där en hjälte går från situation till situation som egentligen inte hör ihop med varandra. Den enda röda tråden är hjälten, men vad den utsätts för fram till slutet. När jag tittar på film, vilken film som helst, och de ska visa drömmar i filmer, så har jag aldrig tyckt de har lyckats. Det här är 3 timmar av feberdrömmar. Jag tycker Ari Aster har lyckats fenomenalt med att porträttera en person med extremt mycket ångest och har jobbiga saker i huvudet. Helt plötsligt så kan man, men nu förstår jag ju handlingen. Och sen helt plötsligt händer någonting som är så, här, så off. Att man bara, men jag var ju på tåget. Vad hände? Varför är ni här nu? Och jag gillade de twists and turnsen. Och det är ingenting som skrivs på näsan överhuvudtaget här. Det jag ser är en konstnär som har jävla massa feberdrömmar och säkert tagit en jävla massa droger och har komplicerade relationer med framförallt sin mamma. Som väljer då att visa hur han typ bearbeta det här med resten av oss. Och ingenting fel med det. Jag menar, det konstnärer gör så. Joaquin Phoenix, som är en av mina favoritskådespelare, han blir inte utnyttjad på ett rätt sätt. Och misstolkar mig inte. Men det som är stjärnan i filmen, det är inte Joaquin Phoenix. Det är allting som händer runt omkring honom. Han reagerar på det som händer runt omkring honom hela tiden. Den här är 3 timmar lång. I många scener så står han faktiskt bara och liksom bara, vad är det som händer? Och det är typ det uttrycket han ger, ansiktsuttrycket och frågan han ställer. Ångesten köper jag, det gör han fenomenalt. Men mer än så såg jag tyvärr inte. Jag tyckte det här var också från honom fenomenalt på alla plan faktiskt. Alltså jag menar inte att det är dåligt. Nej, absolut, men inte. Jag var totalt övertygad om vad han kände genom hela filmen. Grejen är så här, att innan jag gav mig in på filmen så hade jag fått för mig att jag skulle se en schizofren person. Jag vet inte riktigt varför jag hade fått för mig det. Så jag satt liksom hade det i åtanke hela tiden. För att det hände så sjuka grejer i den här filmen. Det är så konstiga saker. Man vet inte om det är en dröm, om det är verklighet, om det är en alternativ värld eller om det är vår värld i framtiden eller om det är liksom, man vet inte vad det är som händer. Och då tänker jag så här, okej, shit, om den här personen är schizofren, fan vilka hallucinationer den personen har. Det känns inte riktigt rimligt att den har såna här skeva hallucinationer. Jag tror inte det är så. Nej, jag såg det inte som att man var i nuet. Nej. Jag tolkade det som att man var i hans huvud. Inte aktivt där och då. Utan det kan vara minnen han tänker på. Just det. Hans huvud kan inte koppla vad som har hänt, vad som kommer hända eller vad som händer just nu. Hade jag kanske gått in med den tanken när jag kollade på filmen, då kanske jag hade haft en smått annorlunda reaktion på filmen. Men nu vart det ju inte så. Så smart är inte jag som dig. Så att för mig blir det ju bara ett märkligt hopplock av scener som är
sjukt störda. Det finns scener här som är så störda att jag blev förvånad över hur störd den är för filmen som jag sett fram tills dess. Vad är det som händer? Mm. En psykiatriker. Mm. Skulle ha en field day med den här filmen. Alltså så här, vad alla de här grejerna representerar. Ja. Och hans relation till sin mamma. Nej, innan jag såg filmen så att jag tänkte, undrar om det här bara är en massa scener som är märkliga för märklighetens skull. Och jag tror faktiskt inte att det är en enda scen här som är märklig för märklighetens skull. Vissa saker går att lätt analysera att det där har kopplingar till det. Jag tror att han har bara skapat en karaktär och en väldigt speciell värld för honom som inte ens han själv förstår. Men jag tror i alla fall att allting har en koppling. För att jag tror den här filmen kan och ska ses flera gånger. För den går verkligen att analysera. Och det är så mycket detaljer som ja. Jag gillade. Det är så små detaljer överallt. Alltså varenda detalj, varenda så här logotyp i filmen. Ja. Det är så här påhittad ja. För filmen. Det är inte riktiga logotyper. Och jag tyckte det var så jävla snyggt gjort. Ja. Så här affärsnamnen är så här på. Ja. Jag kämpade väldigt mycket med om jag skulle rekommendera den här filmen inför den här recensionen. Och det jag säger är det här. Om ni går in med den liksom inställningen som Sebbe har, så är det väldigt intressant att observera den här filmen. Det här är verkligen ett konstverk. Och det är konstverk som majoriteten av er absolut skulle tycka, nej, inte för mig. Jag har valt att se det här att det är en sjuk människa. Ja. Och man har ingen aning här om det är en riktig dialog eller inte. Och jag tror inte det är meningen att vi ska veta det heller. Filmen blir intressant ur det perspektivet som du har. För mig är det mest intressanta perspektivet, det är Bos relation till sin mamma och hur det yttrar sig i filmen. Jag kan inte säga att det här inte är en rekommendation, för att jag är inte smart nog att förstå allting med den här filmen. Jag var inte smart nog att förstå allting med Hereditary. Jag var inte smart nog att förstå allting med Midsommar. Eller så är det så att de här filmerna inte riktigt är i min smak. Däremot kan jag säga att när jag tittade på alla de här filmerna så var det inte så att jag var uttråkad. Och så har det här fallet också. Så att om ni tycker att det vi har sagt är intressant, då är det en rekommendation. Om ni inte tycker det och inte vill slösa bort 3 timmar så är det absolut inte en rekommendation. Jag skulle säga, tror ni på mig så kolla. Men jag önskar att ni skulle se samma sak som jag gjorde. Mm. Men jag lovar absolut ingenting. Jag önskar också att jag såg det på ditt sätt. Får se om den sen. Ja, men nu faktiskt, jag blir lite sugen. Vi har pratat om A24 många gånger när det gäller filmer, men vi har aldrig pratat om det när det gäller serier, tror jag. De är med som produktionsbolag på serien Beef som går på Netflix. Så om ni vill se någonting intressant där, gå och kolla på den. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. Tidpengar. Det är det. Tidpengar. Ta inte mer här sen. Kommer vara andfådd när vi börjar.